kronprinsessan Victoria. Ni är i Lima i Peru och kommer direkt från en intensiv vecka hemma i Sverige. Först ett kungligt dop i Drottningholms slottkyrka och sen det glädjande beskedet att Sofia ska bli mamma. Dubbelgrattis! Tack så mycket. Jag vet inte om jag kan ta åt mig något av det, men det känns väldigt roligt. Börja berätta, hur var dopet? Det var ett väldigt fint dop. Det var en lättsam tillställning på det sättet att barn alltid lättar upp situationer, och det var precis det som hände. Det var jätteroligt. Jag satt ju med inne i kyrkan och såg hur Estelle, som vi säger hemma i Småland, räddade hela skivan när hon hämtade nappen. Ja, jag vet inte, men det blev bra. Och det här beskedet att prinsessan Sofia och Carl Philip väntar barn, det betyder att ni kommer bli faster för första gången, eller hur? Nej, veteligen, ja. Ja. Och hur fick ni beskedet? Så som det blir inom familj, helt enkelt. Man hörde av sig till varandra. Ja. Kommer det bli att ni kommer att dra barnvagn tillsammans nu till våren? För ni är ju beräknade i februari och prins Carl Philip och Sofia är beräknade till april, om inte jag har helt fel. De är beräknade till april och vi är beräknade till början av mars. Så att det blir nära och det känns väldigt roligt, givet.